You shout aloud, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. Anne och Concorde lämnar mardrömsvärlden bakom sig och beger sig tillsammans tillbaka mot den verkliga världen. De följer samma underliga väg som ledde Anne till Pandora och när de når slutet möts de av ett bländande ljussken. Allting går upp och ner och hit och dit som en berg- och dalbana och när Anne till slut kan se igen så står hon i Concordes box i stallet. Jag känner mig så förvirrad. Vi är inte i Pandora längre. Jag är Concorde tillbaka i stallet. Hej, var kom ni ifrån? Först kommer ett märkligt ljus och sen är ni plötsligt tillbaka. Alltså jag vet faktiskt inte riktigt vart jag har varit. Det var så overkligt. Jag berättar senare. Hur är det med Concorde? Titta, han rör sig. Du har räddat honom. Åh, min lilla bebis. Hoppas han inte har fått några men av allt han har varit med om. Jag mår bra, tack vare dig. Det var modigt av dig att komma och leta efter mig i Pandora. Han kan verkligen prata med mig. Allt i Pandora var alltså inte bara en dröm. Jag vet. De andra tjejerna vill säkert också veta vad som har hänt. De är utanför och pratar med Derek. Ja, Concorde, vill du följa med? Jag behöver vila mig. Går du och prata med dina vänner? Jag stannar här ett tag. Okej. Det är mörkt och läskigt. Så vi får höra här vad som har hänt med bilderna då. Kanske har en liten dark photo session. Hallå allihop, jag är tillbaka och Concorde är räddad. Han står i stallet och vilar. Välkommen tillbaka, kul att se dig igen. Toppen, vi har varit så oroliga. Vi pratade just med Derek och tittade på den här konstiga bilden på dig. Jag visste att det var något särskilt med dig, Ann. Titta bara på den här bilden. Ja, jag såg det innan jag gav mig av till Pandora, men vad är det? Vingar och en underlig aura. Svårt att veta säkert. Jag måste titta på flera fotorna för att se om det är något konstigt med dem också. Inte nog med att jag förlorade utskrifterna. Jag kan inte ens ladda ner bilderna från kameran igen. Mina specialbatterier försvann också i skogen. Typerna som attackerade dig kanske inte snodde alla bilderna. Några kanske ligger kvar i skogen. Fast de där skummisarna verkade bry sig mer om fotorna än om batterierna. Så batterierna kanske i alla fall är kvar där ute. Vad är det som är så speciellt med dem? Den här kameran går på supersonic batterier och tro mig, sådana hittar man inte i Jorvik. Kameran behöver 12 batterier och jag har bara 6 stycken extra. Jag behöver alltså 6 batterier till för att få igång den här saken igen. Intressant. Supersonic batterier säger du. Jag forskar lite kring sådana där grejer just nu faktiskt. Jag ska bara springa in och kolla en sak i min anteckningsbok. Sen försöker jag hinna ifatt er på meteor. Okej, jag tar Concorde med mig så jag kan sticka snabbt om de där typerna lurar i mörkret. Nu letar vi upp de där batterierna. Ja, men vi måste vara försiktiga ifall de skummisarna fortfarande är där ute. De kanske får tag på oss om vi inte är tillräckligt vaksamma. Ja, men fy, inte mer sånt här läskigt. Titta! Där är skummisarna överallt. I skogen och letar efter någonting. Vadå? Där. Jag tror jag kan se ett batteri härifrån. Du måste sitta av för att kunna plocka upp det. Sluta säga att de är överallt. Jag får fan panik. Okej, ett batteri. Måste hitta fler. Sitt upp där. Jag är inte gjord för de här uppdragen i alla fall. Jag får ju bara sån panik. Att jag måste hoppa av. Så, batteri 2. Ah! Aspring! Alltså, förlåt. Nu skrämde jag säkert ihjäl er, men alltså... jag hatar det här. Alltså, jag tycker det är så läskigt alltså. Okej, men det här gick ju bra att ta... Nu kan inte jag läsa om, förlåt. Jag får sån panik alltså.
Sitt upp, sitt upp, sitt upp, sitt upp. De springer ju fan emot den alltså. Jag vill inte ta det här på. Men alltså, varför sprang han emot mig? För att han såg mig. Okej, nu fokuserar jag bara. Hoppa av, ta på trädet, sitta upp, spring fort som fan. Alltså, han har säkert börjat springa emot mig nu, men jag tänker inte titta upp för då kommer jag få panik. Sitta upp, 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 sitta upp. Alltså, paniken. Jag orkar inte vara hemma ikväll. Ja, fokusera, hoppa av. Ta på trädet, sitta upp igen. Titta inte runt dig. Ja, men gud, det går inte. Det går inte att undvika. Jag vill in här. Oj, nej, det vill inte oss. Nej, men fy. Nej. Där är en jävel. Nej, men nej. Titta inte runt dig. Locka upp. Och sitt upp igen. Bra. Jag vet inte ens hur många jag har just nu. Sitt av, titta inte upp. Men alltså, nu ska det vara så. Bara ett batteri till, okej. Fokus nu, fokus. Där har vi ett batteri, vi tar det. Känns ändå som att det är lite lugnt här på vakter. Sådär. Yes. Okej. Nu ska vi hem. Och kvinna, för fan. Skärp till dig. Det var bland det jävligaste jag sett. Jag vet. Dyk lite också så kanske det går bra. Nej, men gud, vad bra! Shit! Nej. Ska jag inte in här? Hallå? Klarade inte jag mig, eller? Hallå? Har inte jag 6 batterier nu? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag har 6 batterier. Så låt mig bara få komma hem nu. Snälla. Kom igen. Så. Alltså, det är någonting jag missat. Åh, jag som blev så glad och trodde jag skulle slippa bli jagad. Okej, nu är jag jagad. Men det kan vara positivt, eller? Eller? Jag vill inte. Alltså, usch, han springer så snabbt. Alltså, låt mig komma in nu för att... Jag hoppar av. Hemma? Jag är hemma! Nej. Börjar vi klara? Ja! Så, jag vill inte påpeka det uppenbara, men jag gör den snabbaste hästen här omkring. Väldigt välväxt och så. Jag tycker inte om det här spelet ibland. Alltså, usch, vad läskigt det är. Ska vi ta en liten ridtur, Concord? Släpp in oss där. Jag vill ta en ridtur innan jag går och pratar med mina vänner. Ja, alltså, hon är ju inte känd för att hoppa bra. Det märkte vi ju i Pandoria, så att säga. Så! Ta en liten dressyrlektion här kan vi göra. Kolla vad fin han är. Inte så ofta man liksom kan bara se hur de faktiskt ser ut, de här hästarna. Galopp. Nu vill han inte springa igen den här. Men alltså, nu
kommer jag ju inte ut heller. Så jag är så jävla smart ibland, känner jag. Jag kan ju inte hoppa ut nu. Hoppa ut! Varför ska jag göra det så svårt för mig? Va? Kom igen, galopp. Jag finner inga ord på hur fucking dålig jag är på det här spelet. Alltså. Jag kan inte bara göra som man ska. Snälla. Öppna grinden. Så jag vägrar göra om det där. För att jag fick fan en hjärtattack. Alltså. Jag vill inte göra om det. Concord, nu springer du! Hur fan ska jag få honom att springa? Kan hon bara berätta det? Hur i ska jag få honom att springa? Kasten! Okej, vi gör så här. Vi får försöka bugga lite. Det går så nära väggen jag kan. Och sitter av. Sitter hon såklart av åt fel håll. Eller ja, jag stod åt fel håll. Så är det här, måste jag ju säga. Sluta backa! Men alltså, nu kan han inte sluta. Yes! Alltså, jag är Okej. Fokus. Jag är tillbaka och trots några riktigt ruggiga typer i skogen och en incident i paddocken lyckades jag samla ihop dina batterier. Jättebra. Jag kan nog ladda ner några bilder men själva kameran är skadad. Jag insåg just att vårt problem nog är större än jag först trodde. Jag antar att jag måste förklara ett och annat om mig själv och varför jag egentligen är här. Du förstår. Min kamera är en mycket speciell kamera. Den kan ta bilder på saker som vi inte kan se med blotta ögat. Var det därför du ville ta alla de här bilderna? Så glamour söker ingen modell. Jo, tävlingen är på riktigt. Om man säger så här, jag har två jobb. Ett för glamour och ett för regeringen. Det krävdes en hel del efterforskningar och några riktigt farliga uppdrag för att få ihop den här kameran. Va? Vadå tack än? Ja. Men hur ska jag kunna lita på dig, Derek? Svår fråga, men jag lovar, jag är inte en av de där elakningarna. Men en sak är säker. Mörka makter verkar i Jorvik. Vid överfallet stal skurkarna min ryggsäck. Och när de onda makterna får tag i fotorna jag förvarade i den svävar både du och Concord i fara. Vad kan hända när de får tag i fotorna? Jo, de här fotorna avslöjar ditt och Concords allra innersta. De kan använda bilderna för att styra er på ett otrevligt sätt. Exakt hur vet jag inte. Allt jag vet är att de människor vi har emot oss äger nästan magiska krafter. Dessvärre är de mörka och onda. Okej. Okay. Det var ju inget bra. Tell me more about it eller någonting. Nej men gud, det ringer. Hej, det är Linda. Hör här. Jag såg Jessica kliva in i en bil tillsammans med någon av skurkarna. Och de sa att de skulle till Dark Horse övergivna plattform. Precis utanför kusten. Tack Linda. Jag ska prata med de andra så får vi se vad vi ska göra. Ann, lyssna på mig. Vi måste ta de här fotorna från Jessica. Vi måste genast bege oss till plattformen. Oj. Du har rätt. Vi måste hindra Jessica från att göra ännu mer skada. Kom igen, Concord. Hoppa ut från din lilla hage så vi kan sticka. Lycka till. Ah, bra, jag slapp ta ut min häst därifrån. För det skulle jag aldrig lyckas med. Ann sätter iväg på Concord med huvudet fullt av frågor. Hon måste nå Dark Horse plattform och ta tillbaka Dereks foton från Jessica och hennes kumpaner. Men vad avslöjar egentligen bilderna? Och varför är det så viktigt för Derek att ta tillbaka dem?
Allt Anne ville var ju att få bli modell för glamour. Varför blir det aldrig som hon tänkt sig? Nu är det helt till henne.